Hallå kompisar, Emil Pani här och idag är det dags för avsnitt 2 av E-fotbollsskolan här med mig förbundskapten Ivan Lapagne och idag ska vi kolla på de bästa inställningarna för handkontrollen och för kameran, alltså i FIFA 20. Då har vi alltså handkontrollsinställningen och först har vi alltså FIFA-tränaren och den ska ni ha på av och dölj såvida ni inte är helt nya i spelet och vill se hur man gör olika kombinationer i matchen för det är ja, som för det mesta bara störande att se någonting poppa upp på en skärm när man vill fokusera på någonting specifikt i matchen så ha den på dölj om ni inte är helt nya. Sen har vi timade avslut, har vi på av, det skulle varit på egentligen. På FIFA 19, då var det nödvändigt, men i FIFA 20 är det helt onödigt då timer avslut är tyvärr ineffektiva och det är en större risk än belöning att ha dem på. Sen har vi backbytesikon och det här är ganska delade meningar. Det finns de som föredrar att ha det på och de som har det av. Jag har det av och det här gör då backbytesikon, det är att det är en till markering ovanför en spelare som ni kan se, alltså två stycken pluppar. En som du styr, som är alltså fylld med oftast då röd färg. Och en som är alltså färglös. Och den som är färglös, den extra markören, är den spelaren som är AI-styrd. Alltså om du trycker på LB så kommer du byta till den spelaren. Och det är alltså alltid den spelaren som är närmast bollhållaren. Och det kan vara bra att veta för vissa alltså vilken det är. Och har då den här extra backbytesikonen. Men jag personligen föredrar att ha det av. För jag kan ändå alltid se med mina egna ögon vilken spelare som är närmast och vilken som kommer bytas till då. Och jag tycker oftast att den här egentligen bara stör. Och att man ibland när man är lite nervös kan missa den för ens egna manuellt styrda spelare. Vilket kan då skapa problem defensivt. Så därför föredrar jag personligen att ha den av. Sen har vi brytningsassistans och här är det bara ett som gäller och det är på. Det finns ingen belöning att ha det av. Överhuvudtaget såvida man inte vill try harda rejält så att säga. Sen har vi alltså autoväxlingar. Och den här är det bästa att ha på höjdbollar och lösa bollar. Man kan ha på auto och det är ganska jobbigt för då byter den hela tiden efter varje passning. Och det är väldigt svårt att försöka läsa spelet. Och har man den på manuell, ja då kan man få det svårt på inlägg och hörner. Då byter den inte åt dig. Medan om du har alltså höjdbollar och lösa bollar så blir det en perfekt kombination. Att den byter då endast när bollen är i luften. Och det innebär då alltså att den byter till den spelaren som du ska styra manuellt. Alltså autoväxling av manuellt styrd spelare defensivt. Sen har vi löphjälp vid autoväxling och här finns det tre alternativ. Och den som jag spelar på är ingen. Och det här gör då alltså att när man byter spelare defensivt har man på lite eller mycket så kommer de fortsätta då löpa lite framåt eller bakåt. Beroende på vilken riktning du styr dem mot när du byter spelare. Och har man på lite så kan det faktiskt hjälpa till mycket att försvara djupledsbollar. Men har man den på ingen tycker jag att man får lite mer struktur i sin defensiv. Därför föredrar jag att ha på ingen. Men känner du att du är lite osäker på att täcka av djupledsbollar så kan du testa lite. Men om du tar då mycket så blir det helt enkelt bara en hönsgård i ditt försvarsspel. Sen har vi alltså följ och täck och det avser alltså jockeyknappen LT. Och det här finns då antingen assistans eller manuellt. Och här finns det då egentligen ingen mening att spela manuellt. För att när du har inne jockeyläget, alltså när du är inne och håller inne LT defensivt. Så kommer det alltid vara manuellt. Men du får alltså hjälp att om du råkar styra för mycket åt ett visst håll. Får du lite assistans från då datorn. Och därför är det bättre att spela här med assistans. Sen har vi växling med höger styrspak och här finns det två alternativ i förhållande till spelaren eller i förhållande till bollen. Och det vanliga som då är mer logiskt och rimligt det är att man har det här i förhållande till spelaren. Alltså när man ska byta spelare med höger spak. Vad som är referenspunkten och här tycker jag att det är mycket mer logiskt att spela i förhållande till spelaren. Sen har vi passningar, assisterad, hjälp vid genomskärare också assisterad och skott assisterad. Det finns ingen mening att testa någonting annat för att ja, du kommer bara skälpa dig genom att välja något annat alternativ. Men däremot på inlägg, alltså krossar, så är det bäst att ha på semi. Om du har assisterat så kan du inte riktigt välja vart du vill ha inlägget på första eller andra stolpen. Men på semi får du alltså välja genom att använda din kraft om du vill ha den på första eller andra stolpen. Samtidigt då som du får hjälp med att styra
Men som du har manuellt så är du helt på egen hand. Och det är lite väl. Så därför är det bäst att spela på semi. Sen har vi lobbpassningar och det här är, det finns två alternativ, det finns manuell och assisterad. Och jag tycker personligen, alltså lobbpassningar, vilket är LB-trekant i FIFA 20, är lite, ja, lite ojämna kan man säga. Och därför tycker jag att assisterad ofta har en väldigt hög felmarginal. Men lär man sig lobbpassningar på manuellt så kan man faktiskt ha fördel om man blir riktigt duktig på det. Så därför föredrar jag att spela på manuell. Man kan helt enkelt ha en högre framgångsprocent än om man spelar på assisterad. Därför tar jag alltså manuell. Sen har vi räddningar, den påverkar inte när man spelar online, så det är bättre att tänka på den. Och samma med försvar. Spelar man online så är det bara taktiskt försvar som gäller. Så därför, om du spelar bara offline nu och har på klassiskt försvar, byt direkt och öva taktiskt försvar. Det är också mycket bättre om man väl lär sig det till punkt och pricka. Sen har vi då en luring som är analog spurt och den har jag på av, man kan även ha på. Och det är att om du håller in den, alltså sprintknappen RT, och du trycker lite löst och har den på, så kommer han halvsprinta. Medan om du har på av och du trycker in löst kommer han alltid få in full sprint. Och jag tycker att analog spurt är bättre att ha av. Även fast det är alltså standard att ha den på. Helt enkelt så tycker jag att det är ett bättre alternativ alltså att ha den på av. Det kan hända att du blir lite nervös kanske och du tror att du har inne maximal sprintkraft, men egentligen har du bara tryckt i din sprintkraft lite grann. Och då kommer man istället för att få alltså full fart i stort sett jogga sig fram. Därför anser jag att analog spurt av är bättre. Sen har vi de andra inställningarna här på anfall och försvar, och det bästa är helt enkelt att bara spela klassiskt. Det är anpassat och maximerat efter FIFA 20. Sen har vi då spelinställningar och kamerainställningar som kan vara en väldigt viktig punkt beroende på vad man har för spelstil. Det finns tre olika som är riktigt bra. Det finns såklart den vanliga, alltså standard, och den tycker jag är en ganska bra översikt, men kanske inte jättebra möjlighet att bedöma avstånd, och jag tycker att den är inte optimal. Däremot är man en spelare som gillar bollinnehav och att hålla bollen, spela tiki-taka, så är samarbetsläget det perfekta läget, för det är alltså en maximal översikt men kanske inte så bra känsla och intimitet till planen. Och därför tycker jag att det bästa är mellanläget, och det mest balanserade är alltså tv-sändning som ger dig det bästa av alla världar. Du får ha en bra uppsikt, du får en intim känsla till planen, och även det att du kan bedöma avstånd alldeles utmärkt med tv-sändning. Men det här var alltså allt för e-fotbollsskolan den här gången, och vill ni se mer så missrösta inte, för det kommer alltså 6 avsnitt till. Och alltså varje torsdag och söndag kör vi e-fotbollsskolan här på SvFF e-fotboll. Men alltså allt för idag, tack för sin, och som alltid ni vet, på återseende, ha det gott!